Tisdag morgon, ute med hunden igen. Hunnet var det på hum här. Skolan har pratat lite grann med de elever som ska ha någon roddtävling i helgen. Det var spännande faktiskt, prata lite stund med dem. Norge går och slår Schweiz, vilket egentligen är helt otroligt. Ja, Norge är ju absolut, jag underskattar absolut inte Norge. De gör en bra match, men de hade någon 17-1 i röven. Och sen går man och slår ett lag som är obesegrat. Det är klart att Norge hade en väldigt massa attityd på tillbaks Laumann Baumann, men det ska inte göra räcka ändå. Så att jag tror nog att schweizarnas ambition och attityd var nog inte den allra bästa. Men det är en VM-turnering som verkar allting kunna hända. Jag tror i alla fall, jag vill trycka på att det här med att Sverige, fanns ju en uppsjö med möjligheter. Om Sverige vinner så blir man si, om Sverige kryssar så blir man så, om Sverige förlorar blir det si och så får man möta dem och dem. Jag tror på goda dagliga vanor, att göra bra saker hela tiden. Nu gör man en bra match mot Kanada och det är viktigt att fortsätta på inslagen väg att göra grunderna rätt. Nu får man också möta ett väldigt tempostarkt lag. Schweiz är ett väldigt tempostarkt lag och det kommer passa Sverige väldigt, väldigt bra om man nu tänker på förutsättningarna inför en kvartsfinal. Att få en match med bra fart i benen. Så tanken på att på något sätt planera vilken man ska få möta i den andra gruppen. Sådana tankar tycker jag alltid är jättesvårt och jättekorkat egentligen. För att det är en för kort turnering för att hålla på och mixtra, utan det är goda vanor. Göra saker bra, få ett bra backspel att fungera, få ett bra anfallsspel att fungera, få ett bra försvarsspel att fungera. Ännu bättre än tidigare. Så att gå ut och spela max. Gå ut och spela absolut max hela tiden. Och fortsätta få fart på benen på Marcus Nilsson och Tony Mortensen, de här spelarna som fortfarande har en bit kvar tycker jag. Så det jag vill trycka på, jag hoppas Sverige jobbar med goda dagliga vanor och ingenting annat. Ha en underbar tisdag. Kommer tillbaka eventuellt lite senare under dagen. Hej då!